Klockan är 3 på natten. Och klockan 8 på kvällen. Men just slagit läger och upptäckt att jag hörde trumpeterna som har just vaknat. Av skräck. Han har vaknat. Första tanken anfaller. Vikingarna. Kavalier kommer in. Kommer över kraften. Alfred är mer kompetenta generalen jämfört med hans son Ludvig som gjorde ett kommentalanfall förra saken mot visst ängla. I alla fall det var det jag som styr dem hur de ska göra, koordinera ihop dem hur de ska göra. Men sen kör jag som Alfred the Great, så jag är mer noga med honom än vad jag är med de andra generalerna. Jag får inte växa, så jag så. Möter egentligen mina... Jag är svensk egentligen, så jag möter ju norrmän och danskarna möter jag. Danskar och svenskar, märker jag.
till en drabbning här borta på vänstra flanken. En av mina blev routade. Och nu svingas Guttrun och anställa legosoldater. Han på Guttrun död. Och då måste hans efterträdare antagligen ta sina officerare. Eller anställa nya officerare. Och eftersom det är krig så har mina förbestämda officerare. Utan då blir det att de anställer hyrknäktar. Blir det. Det här är hans officerare och soldater. Och det är trött då. All hope is lost. En grej som jag stör mig med det här spelet är att UI:n är lite fel. Jag bara, jag är väl saxe, ja. Ja. Och jag vann det här slaget. Ändå säger de att jag har förlorat, fast för de tror att jag är Guttrum när jag är egentligen Alfred. Så.